Come on.
Victor, Victor, Victor!
là mais ça part mais le rôle les mecs de ouais mort quoi le bel élan comme absolu
Siemana, siemana. Hej. Pasera? Aha, okej, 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 okej. Okej, är du hemma nu? Jag vet inte. Jag har inte varit hemma så att säga, så att just nu. Matchen pågår på fullt här. De leder med 2-1 just nu. Ja, vi får se hur det går. Det är 20 minuter kvar än. Precis. Ja, jag filmar. Ja, jag filmar laget alltså. Jag filmar för laget. Ja, precis. Filmar själva. Precis. Ja, det går ganska bra, men det är lite större. Jag kan ringa upp det lite senare, okej? Okay.
Det ska jag göra. Det ska jag göra. Okej. Ha det fint. Ja. Ja. Hej hej. Hej. Hela mål! Hugo, ledig! Hugo! Come on.
tredje minuten. Det är Sveriges tredje byte. Ut går nummer 7, Fabian Ruman. Och in kommer nummer 11, Emil Lindgren. Perge. Jävla, spring i buggarna nu! Spring i buggarna, pojkar! Go!
Hey, vi lyfter på tanken då!
Minst fem minuter. Yes, kör vi igen!
Det är 5 minuter till längre, det borde vara slut. Håll boll!
Tack alla inbollare här på Kongkrika. Det är det.